Hallå där Olivia, nu har ju faktiskt jag blivit inbjuden hit till dig, ja. Till presskontoret där du jobbar på presskontakterna. Precis. Där du jobbar som, ja, med PR för Close By Denim. Alltså, wow. Det här finns ju så sjukt mycket grejer här inne. Eller hur? Det har inte jag riktigt fattat. Det finns skönhet, accessoarer, skor, träningskläder, supermycket grejer ju. Det här älskar man ju. Det är värsta godisfabriken. Mode nörd som mig. Men, och här ståtligt hänger ju faktiskt Close By Denim. Exakt. Och så här kan det se ut. Precis. Rent generellt, så här, vilka trender hittar vi i vår? Och sen nyckelplagg, vad kan vi se? Dels om vi pratar generellt då, så är det ju mycket 70-tal. Mm. Och där ser man ju mycket mocka. Mockajackan är ju ett nyckelplagg för våren, skulle jag vilja säga. Sen ser vi mycket liksom den helvita trenden, bära vitt till vitt. Den romantiska stilen där det blir lite mer pudriga färger och mycket jeans, denim på denim. Mm. Vad ska man tänka på när det kommer till att bygga upp basgarderoben och hitta de perfekta basplaggen? Det jag tycker är viktigt just när man tänker på basplagg är att satsa på kläder i, av god kvalitet, så att de håller säsong efter säsong. Och du tänker, alltså att man tänker produkter som man kan matcha och bära till det mesta, och färger som går i en färgskala som går att matcha med andra färger liksom, som inte skär sig. Men nu hänger ju kläderna här. Mm. Vad händer sen med dem? Eller så att säga? Ja, sen... Hur gör ni? Det vi gör med dem... Nej, men... Close By Denim skiljer sig faktiskt lite åt om jämför med många andra varumärken som jobbar efter säsong. Där vi byter ut då vår mot vinter, höst. Men Close By Denim är ju mer säsongslöst. Mm. Just för att deras vision handlar om att man ska bygga upp en perfekt basgarderob. Och det ska inte vara plagg som man byter ut säsong efter säsong. Mm. Så att vi kommer ha kvar produkterna här, men sen att det kommer adderas nyheter och så, så att det ändå finns ett nyhetsvärde. Men att de mest basgrejerna, grundläggande produkterna, består. Så det tycker jag är ett väldigt fint och ändå unikt tänk för just Close By Denim. Det tycker jag låter jättebra. Olivia, tack snälla för att jag har kommit hit i showroomet idag. Det har varit jättekul att få se vad du jobbar med. Jag har fått se från skiss till färdiga plagg. Jag har fått se hur designen går till. Jag har också besökt fabriken där alla plagg görs för hand. Tack till er att ni har hängt med på den här resan bakom produktionen. Behind the brand hos Close By Denim.